Hej och välkommen till mig. Jag heter Annika Eljeskog och jag bor på heltid i min husbil Lilla Fina. I den här videon tänkte jag göra så att ni ska få hänga med mig i 24 timmar. För jag ska ge mig iväg på lite äventyr. Eller ja, äventyr och äventyr. Men jag ska i alla fall åka till från Skara till Göteborg. Och i Göteborg så ska jag träffa mina barn. Så jag längtar jättemycket efter det. Jag är ledig hela helgen. Och så ska jag göra något spännande för kanalen. Men det berättar jag inte om nu. Det ska vi få se någon gång, kanske nästa vecka. Men jag tänkte göra ett experiment nu och filma några minuter varje timme. Nu är klockan 16.45. Så då filmar jag nu 16.45. Och sen blir det 18.45. Och så håller jag på så tills jag lägger mig. Tänker ju inte gå upp mitt i natten och filma där. Men från det att jag vaknar imorgon så blir det fram till kvällen i alla fall. Några minuter varje timme. Ska vi se. Jag vet inte om det här funkar eller inte. Men jag tänkte det var en rolig grej. Så får ni se vad jag hittar på. Lite sådär. Under ett dygn när jag är fri och ledig och kan köra vart jag vill. Så, då kör vi emot Göteborg. 6 timmar. Klockan är nästan 5:45 och det regnar. Och jag har varit inne och köpt godis. För jag ska köra mot Göteborg nu. Men alltså jag var tvungen att stanna här. Dels för att jag var godissugen. Men nu ska vi bara skynda oss in i bilen också. Oh, det regnar. Ser ni det här stället? Oh, så. Shit, vad det var sån här blött duggregn. Oh, inne. Jo, det här stället här. Min pappa var lastbilschaufför. Och jag åkte med honom. Han körde en period i livet i alla fall. Mycket på, mellan Borås och, ser jag ingenting, Stockholm. Och då fick jag åka med honom i lastbilen. Så det är kanske därför jag gillar att åka husbil så mycket. Jag gillar det här när man sitter högt upp och kör. Och då stannade vi jätteofta på det här stället. Det heter något annat då. Nu heter det Motoristen. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Men jag vet att alla lastbilschaufförer på den tiden hade ett eget bord. Där inne. Så pappa träffade sina kompisar där. Det var ju långt innan mobiltelefoner. Och så, de hade komradio vet jag. De ropade på varandra. Så. Men så här var det ju ett ställe för dem att träffas. Och så åt de sina falukorvsmackor eller vad det var för någonting. Med ägg på. Och det var jättespännande, kom ihåg att följa med pappa in där. Så det var mycket minnen för mig att stanna här nu och köpa godis. Det blev ingen äggamacka här för mig. Men fortsätter jag mot Göteborg. Det var ju lättare sagt än gjort att filma en gång i timmar nu när det är kolsvart ute. Jag får stanna här. Jag är i Härskogen. Alltså jag har svängt av strax innan Lerum och kör jättevacker väg. Fast det går ju absolut inte att se nu. Så här mörkt är det. Men här nere är det en vacker, vacker sjö. Så här skulle man kunna säkert hitta fina ställen och frika. Men, inte nu. Jag hade inte några planer alls för jag skulle bo i natt. Och tänkte jag hitta väl någonting på min app Park4Night. Men så kom på, jag är ju på väg till Göteborg. Självklart ringer jag någon kompis. Och nu har jag ringt till Nina och Lasse.
där jag bodde med fina Stina på vintern. Jag tyckte det kunde vara kul att visa hur fint jag stod då. Så dit är jag på väg nu. Jag har ungefär 20 minuter kvar att köra. Sen stannar jag där i natt. Så får vi se om vi kan få något ljus till filmen som är kvart. Nu är hon 7:15. 7:45 filmen då. Då är jag framme. Så, då kör vi vidare. Jag tänkte inte på att det blir så här mörkt på kvällarna. Men nu hade jag tur. Jag har kommit fram till mina kompisar. Och jag står i princip parkerat i stallet. Morgonens film, när det blivit ljus, ska jag visa. Men nu står... Ser ni? Vi har nästan kört in i stallet. Så här ser ni. Jag har kört på mörka, regniga, höstliga vägar. Alltså det blåste jättemycket mot slutet. Men hon kör så fint. Lilla fina. Inte alls skakigt. Men löven har virvlat som stora snöflingor. Så nu ska jag hälsa på hos mina vänner som bor här uppe. Jättemysigt är det här. Så att jag återkommer imorgon med flera filmer. Klockan är 9:30 och jag har redan druckit min 3-4-5 koppar kaffe. Och jag mår så gott för att jag är och hälsar på mina vänner som bor så fantastiskt vackert. Nu ser vi inte det riktigt härifrån, men sjön ligger precis här nere. Det är jättevackert. Men jag ska visa var jag bodde med fina Stina när det var 20 minusgrader och massa snö. Så gjorde mina vänner ordningen plats åt mig. Nu står lilla fina där, men här. På den här grusplätsen, precis vid stallet. Så gjordes den här platsen i ordning till mig. Så jag kunde stå rakt och fint. Här, en hel vinter när det var jättekallt för vintern 2018. Då var jag grannar här med hästarna. Så vackert här. Jag ska om en stund gå ner och visa utsikten vid sjön här. Precis bakom husen. Åh, vilken tur vi har med vädret också. I över 10 år, ja, kanske 15 år, så har den här platsen, den här bryggan, den här sjön, skogarna runt omkring här, huset här uppe, Ninna och Lasse, varit mitt paradis på jorden. Hit har jag alltid kunnat komma och bara må bra. Det finns mängder av svamp i skogarna här. Ja, det är väldigt, väldigt vackert här. Jag tänkte jag skulle prata med er alla som följer mig här som bara blir fler och fler. Och jag är så otroligt tacksam för det. Tack du. Och, alltså, jag tycker det här är så roligt med YouTube. Och det har ju gått över förväntan.
kanalen växer hela tiden och det gläder mig jättemycket. Men jag tänkte förklara det här varför jag säger i varje film, prenumerera gärna, ge mig en tumme upp, skriv en kommentar. Kanske låter lite tjatigt och jag vill gärna förklara det. För det första, det handlar om YouTubes algoritmer. Och algoritmer är ju någonting som jag inte egentligen förstår vad det är. Men ju fler som tittar, ju fler som kommenterar, ju fler som gillar, desto mer visar YouTube mina filmer. Och alltså det kan man väl tänka, vad spelar det för någon roll? Men det är så här, det här är så kul och jag hoppas att kunna fortsätta och göra jättemånga filmer i flera år. Jag vill att den här kanalen ska vara en, först och främst en frihetskanal. Att jag kan visa på alla de här ställena man kan komma ut. Men också en husbildskanal där jag fortsätter att ge tips och idéer byggda på mina erfarenheter. Men också på andras erfarenheter. Att jag kan möta fler och fler som bor i husbil eller som funderar på det. Experter på husbilar som jag kan ställa frågor till. Alltså jag har så många idéer och planer för den här kanalen. Men det hänger lite på att folk prenumererar. För att jag ska ha råd och tid. Och hålla på så här. Det tar lite tid. Jag tycker det är kul. Jag klagar inte. Men ska man posta 2 filmer i veckan så mitt liv just nu består av filma, YouTube, jobba. Men samtidigt så får jag ju också allt det här. Många skriver till mig så här. Jag vet inte hur man gör för att kommentera. Och det är så här. Man måste ha ett Google-konto. Man måste logga in i det här på YouTube. För att kunna trycka på prenumerera. Det kostar ingenting att ha ett YouTube-konto. Men om ni tycker om mina filmer. Alltså, och det är också en sak. Nu blir jag lite bladdrig här. Men det viktigaste för mig det är att man prenumererar om man gillar det jag gör. För det lönar sig ingenting att jag får massa som prenumererar som inte tycker om det. Som inte ens går in och tittar när jag lägger upp nya filmer. Man behöver absolut inte titta på alla filmer. Men då och då. För annars så ser YouTube där. Oj, här är 5000 som bara. Jag kan ha köpt dem då. Alltså att jag mutar folk. Det är inte YouTube så glad i. Nu har jag gör ju inte det. Utan jag bygger det organiskt, säger man. Att folk som gillar det jag gör prenumererar. Och skriver och kommenterar. Och lägger tummen upp. YouTube ser det redan nu och de har börjat att visa. Jag får fler och fler visningar. Målet är ju självklart att bli så stor jag bara kan. För ju större jag är, desto mer kan jag göra. Jag kan jobba mycket mindre. Jag har redan börjat få lite betalt utav YouTube. Jättekul. Min första utbetalning var här på 2400 kronor och det är för den där reklamen som dyker upp inne i mina filmer. Så att om ni gillar det jag gör så betyder det jättemycket att ni fixar det här Google-kontot, kan logga in på YouTube. Som sagt, det är helt gratis och trycka på prenumerationsknappen och också ibland kommentera och gärna en tumme upp. Det är ju väldigt enkelt att bara klicka på den där varje gång ni tittar på filmen. Om ni gillar det, självklart. Ja, jag hoppas att inte det här låter för att jag tigger om någonting. För det gör jag inte. Utan jag bara känner att jag är någonting på spåret. Att folk gillar det jag gör. Och med det så skulle det här kunna bli en jättebra frihets- och husbilsvän-kanal. Så det är därför jag tog mig tid att förklara det här. Så jag hoppas ni förstår vad jag menar. En grej till. Nu kollade jag igenom vad jag har sagt. Alltså jag pratar ju bara blubb så här. Jag har ju aldrig någon manus. Utan jag bara pratar
utifrån mitt hjärta eller det jag har, får upp i huvudet. Men en grej till, om ni gillar, det är YouTube älskar när ni tittar på större delen av filmen. Man kan tycka att det är jättekäckt med YouTube. Man kan bara scrolla på. Det här vill jag inte höra. Blablabla. Hon nu tjatar hon bara. Jag försöker göra filmen så att det inte ska bli för långa pauser emellan eller för sprida ut det. Men samtidigt så vill jag ju visa lite natur och så. Men visningstid, det gillar YouTube jättemycket. De berättar det för mig varje gång. Den här filmen går bättre. Nu tittar folk längre och längre på dina filmer. Och då visar de det. Alltså det hoppar upp i folks YouTube. Det kommer där på sidan, vilken sida det nu är, så kommer förslag på mina filmer. De visar min, den här lilla miniatyrbilden som jag postar varje gång, som liksom beskrivningen på själva filmen. Så att, har ni tid så uppskattar jag jättemycket, och YouTube också då, att ni tittar den kvarten, de 20 minuterna filmen är. För då går det ännu bättre. Oh, skäms nästan nu när jag säger allt detta. Men det är mer tanke som en förklaring. Klockan är nästan 11:30. Och jag lämnar paradiset i skogen för att åka och in till stan. Jag känner mig lite sådär som fantomen. Finns det en sån där uttryck? När fantomen lämnar skogen, grottan, så tar han på sig andra kläder. Jag har i alla fall tagit på mig jeans nu. Och ska ge mig in till stan och köpa en minneskort till min mobil som jag filmar med. För jag håller på att bli tokig på att det är att jag måste tänka mig för hela tiden. Jag fyller så fort min mobil med filmer, i och med att jag filmar så mycket. Så nu hoppas jag att Kjell & Company kan hjälpa mig att byta det så att jag får mycket mer utrymme. Men jag ska visa min favoritväg av alla här i världen. Här i skogen. Jag har kört här så många gånger. Och det är så vackert, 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 vackert. Jag ska visa. Det enda är att jag inte har kommit ut och plockat svamp i år. Men det får bli ett annat år. Här framme kommer sjön också. Jag har kört liksom runt sjön här. Ska vi se. Alltså det gör nästan ont i hjärtat på mig, för så vackert är det här. Åh. Skogen, skogen, skogen. Det är mitt element. Men nu stänger vi av och så sätter vi på kameran igen. Klockan 12:30. Får vi se var jag befinner mig då. Klockan är 12:34 och jag har kommit in i Göteborg och glömt bort hur det är. Jag tänkte, jag har bott här i så många år så jag ändå glömt bort hur det är med alla dessa köer. Det rullar i alla fall. Jag ska in i Tingstadtunneln, för att jag har ett möte klockan 1 på Hisingen, för att jag ska träffa någon som ni, jag hoppas att ni ska få väldigt mycket värde utav i en kommande film. Som sagt var, här är det ju rätt galet med trafik alltid. På något konstigt vänster så funkar det alltid att byta filer här inne. Jag har glömt bort hur det är i Göteborg. Och ändå har jag bott här i så många år. Och kämpat med dessa miljoner köer så många miljoner gånger. Jag är
på så sätt glad att jag inte bor här längre. Känner jag någon busschaufför i Göteborg? Nu blir jag väldigt nyfiken. En buss, en sån här vanlig buss här, 311. Är det någon som följer den här kanalen kanske? Han tutar och vinkar jättemycket. Jag blev så nyfiken. Vad jag vet så känner jag ingen busschaufför i alla fall. Men det kanske är någon som följer mig här. Som kan säga det i det var kul i alla fall. Trevligt. Och bli välkomna så till Göteborg. Tiden har sprungit iväg och klockan är 3 nu. Men här är en liten sneak peek vad jag har befunnit mig. Jag har pratat och pratat och pratat med Farouk här som har gett mig 1000 tips. Så det kommer. Men jag missade en timme där. Bara för vi har pratat så himla mycket. Återkommer om en timme. Det blev ingen film en timme efter. För skulle jag fortsätta att filma utav två anledningar. Den här videon blir tillräckligt lång ändå. Jag vill inte lägga så mycket över 20 minuter på mina videos. Och det händer väldigt mycket. Men det får jag berätta om nästa film. Varför jag står på Lisebergs ställplats. Tack för att du har tittat på den här filmen. Ha det bra så ses vi nästa gång hoppas jag. Tack, tack. Hej då.